Den är förbi bruna skylten, den är över bruna skylten nu. Nu går den lite höger, nu syns den inte, nu syns den. Över horisont höger om bruna skylten, kommer närmare, under horisont, över. Bakom bruna skylten, lågt. Den är förbi bruna skylten, lågt. Men vad fan är det här verkligen? Är den inte sliten i vingen? Ja, okej, men det kanske ändå... Ja, ner. Den är ju sliten i vingbakkanten. Alltså, den känns liten, tycker jag. Ja, det här känns fan konstigt, alltså. Check the gannet out here! Jag får film hela tiden. Yeah, it might be, we're not sure. Alltså den... Ja, fucking hell. Jag tycker att det är sista bensin. Ja, jag tror fan. Ja, vi måste hålla koll på den här jäveln nu alltså. Fasen i helvete, satan! Jag stoppar.